Hallå! Får bli en liten tisdagsintervju. <tryck> jag ska försöka bevaka Gustav Kassestrands rättegång i Attunda i morgon. Han blev ju hotad på Arlanda med död av en, eh, ja, någon form av asylaktivist. Så vi ska, jag ska ta och kika in på den imorgon om jag får möjlighet. Så jag tänkte att passa på att säga några ord idag. Det var ju rättegång igår mot näthatsgranskan och ja, då fick vi sätta ord på det här och min advokat gjorde en suverän slutplädering där vi vände retoriken på ett bra sätt. Och juridiken kan man ju säga vann, men domen kom ju den 6 november, så vi får ju se om rätten går på juridik eller på andra agender För eh, min advokat slog sönder allt som har med förtal att göra. Det var en reportage. Och får man inte göra reportage om förtal och människor som blir dömda för förtal, ja, var har vi då hamnat i vårt samhälle? Så fortsättning följer, men det tar ett par veckor innan domen kommer och eh, då får vi se vad det blir för någonting. Nyfikenheten är ju stor! Ja, eh, jag, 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 jag tycker bara det här, i dessa tider så blir det våra stjärnor och eh, vi har ju Zlatan som är en stor stjärna, men vem står han eller vilka står han och poserar med och kramas? Jo, Ramsam Kadyrovs barn och vem är då Kadyrov? Han är ju Tjetjeniens härskare, islamist och naturligtvis hotar med våld mot Sverige liksom hela världens fredens religion nu gör. Och där står Zlatan då och kör det tricket. Det är ungefär som Greta Thunberg som står och stöttar Gaza nu och bryr sig inte alls liksom 160 andra kändisar som har kablat upp. Alla nu tycker synd om Palestina, men att Hamas har begått terrordåd och slaktat barn, det vill man inte prata om. Så att vi lever i ett väldigt, väldigt galet samhälle med blinda människor som springer och stöttar det som de tror på, går in i det här som dronter utan att tänka efter vad är, vi, det, vad är det vi gör. Och Reinfeldt får ju fortsätta stå i sin gula tröja och vill ju vara inkluderande fortsatt, Man med öppna era hjärtan. Men det har kommit, jag har hört nu, mycket röster om att han ska avgå. Han passar inte på den här posten. Och folk är ju förbannade och det har till och med stängts av massa kommentarer på hans sidor nu där folk rasar mot hans gränslöshet. Där man helst pekade på var Jessica Stegerud. Hon gjorde i och för sig det misstag att hon raderade tweeten. För den skärmdumpades ju, så nu är den numera den raderade tweeten om Reinfeldt. Hon skulle ha stått kvar och låtit den vara. Men enligt uppgifter jag hörde idag så var det SD som krävde att hon skulle radera den, inte någon annan. Ja, ja, man lär sig så. Och nu flaggas det för att Erdogan har signerat sin, sitt godkännande och lämnat över det till hans politiker och deras riksdag så att säga och bestämma om Sverige ska få komma in i, i NATO. Och då skulle det kunna ske ett inträde i november och samtidigt så var Samhällsnytt ute med att vi anses bli tryggare om USA får tillgång till baserna, militärbaserna här i Sverige, för det skulle avskräcka Ryssland. Och jag tycker det är så vansinnigt den här krigshetsen som pågår. Och USA styr ju det hela tiden. De har ju startat ett stort antal krig efter andra världskriget och eh, faktiskt är väldigt medskyldiga till terrorn som pågår idag. Där de gav sig in i Irak och eh, där var det, blev det splittringar mellan Shia och Sunni. Och jag vet att Kodak gjorde en bra dokumentär om hur IS skapades. Och det var helt och hållet USAs förtjänst. Så jag, jag är fredsgivare. Vi ska kunna ha en dialog. Vi ska kunna prata med varandra. Allt det här med krig och så vidare handlar ju väldigt mycket om att några få människor tjänar väldigt mycket pengar på krig. Men de slipper själva vara på markplan. Och jag vägrar ta ställning för någon part i krig. Är det dinvänlig eller dinvänlig? Utan krig överhuvudtaget och våldsamheter är bara ren rädsla och ren ondska. Och det styrs ju naturligtvis av de som tjänar väldigt mycket pengar på det här. Och man behöver ju tänka till två gånger och gå in och titta på vilka som äger vapenindustrierna och hur deras aktier går upp hela tiden när det är krig. Jag skulle hellre se att alla de som vill fightas, ledarna, får fightas och gå upp i en ring och slåss med varandra, så kan folket käka popcorn och titta på. Men det är alltid de civila och de vanliga människorna på Markengatan som både urholkas, ja, både med död och med, med undernäring och allt annat. Så att det, det, det är bara förskräckligt. Och i vårt hycklarland så fortsätter det här med svenskar. Jag sätter svenskar igen då. Just det här som har med NATO att göra, Turkiet. Ja, men Då greps det svenskar. De hade tydligen en bil fullastad med vapen. De var våldsamma, ansågs jättefarliga, låstes in. Men sen så kom pengarna fram och sen helt plötsligt vart de fria för att mutas ut. Och så avslöjades det att i Turkiet är det jättekorrupt i fängelserna och man kan komma ut och betala massa pengar. Ja, och de här svenskarna är nu fria att komma tillbaka till det här Sverige. Det är väl Kalle, Olle och Rasmus som är ute på luffen. Så att det är liksom business as usual. Vi har haft så mycket IS-svenskar här också, som verkligen själva identifierar sig som fullblodssvenskar. Så att det, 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 det är liksom, ja, gränslöst är ju bara förnamnet. Och jag menar, vi har ju lika här med bankerna. De är ju helt infiltrerade av gängkriminella och klaner, liksom alla myndigheter är det. Så nu tvättar de ju pengar, svarta pengar, genom lån. Det är väl smart? Och samtidigt så lurar de kunder på pengar. Oftast äldre människor som kanske tar ett lån, får ju pengar insatta och sen så kanske banken ringer upp direkt. Och kan ange vilka personer som har gett ut det här lånet och vad säkerhetschefen heter på banken. Och så får de id-numren och så tömmer de kontona på sina kunder. Och Det var en kvinna som var i intervju nu, en svensk, Greta, som hade blivit av med ett par miljoner. Hon hotade ju då med anmälan, men då kom det ju direkt från banken, för de vägrade först betala tillbaka det här. De ansåg att det var hennes eget fel. Fast det var deras egna bankanställda, planmedlemmar som hade ringt. Men så fort det hotades med anmälningar hit och dit, då skulle hon få pengarna tillbaka insatta på kontot. På villkoret att hon inte skvallrade om det. Så snyggt är det här i Sverige! Och skolan faller mer och mer och nu är det ju verkligen då när man hör rapporter om det här lärarna själva säger, vad är problemet egentligen? Jo, man har inte tagit det här på allvar. Nej, man har lagt våta filtar precis på alla områden. Och det innebär nu att ungarna går omkring och vi vet ungefär vilka ungar det är, för vi har ju ganska många ungar som älskar gängbold. Och de går omkring och normaliserar det här på skolor, och så spelas det upp filmer, och så blir de avtrubbade, och sen tar de droger och knark, för att inte känna så mycket rädsla, så blir de ännu mer avtrubbade. Och så blir de våldsamma också. Det är ganska mycket våld i skolorna. Och de här ungarna då, ska man försöka rädda på olika sätt. Mm. Och vi vet ju, om vi får namnlistor på dem, ungefär vad de heter. Och vad gör då svensk media, svensk television, svensk... Alltså, det är så här. Ja, men nu har man en dokumentärserie om högerextrema terrorhotet. Högerextrema terrorhotet. Ja, man lyckas kartlägga några stycken som kanske verkar lite arga och då blir det, det stora terrorhotet. Avledningsmanövrar, big time. Men nu blir det så dumt så klockorna stannar när de håller på på det här. Och sen har vi då en polis som ganska ofta sådär blir utsatta. Men när de då gör verkanseld, vilket de gjorde nu på i Malmö förstås. På ett hjälpeboende gick de in. Och Det var en ambulans där som skulle hämta någon och då blev polisen kom dit för att skydda ambulansen. För att De blir ganska ofta överfallna, ambulanserna. De blir även inlurade så att de kan attackera ambulanser i olika områden. Och Det finns vissa områden ambulanser inte vågar åka in till. Och Det är ganska känt vilka områden det är. Och då blev polisen tvungen att skjuta. Och då blev det lite som med gängskjutningar. Så här. Det är liten risk att oskyldiga träffas. Jo, men numera är det så att polisen idag när de ska skjuta, de är paniska, de är rädda, de är unga, de är ofta nyutexaminerade. Och då blir det det att även här lyckades man skjuta en oskyldig. Gärningsmannen träffar man också. Och vi minns Erik Torsell, jag gör det i alla fall då, som var dysfunktionell och Han var ju ute med någon sån leksaksvapen och Det var 25 skott som avlossades av livrädda nyutexaminerade poliser. Nån hade bara varit och jobbat i åtta dagar på gatan. Liksom. Ja, men det, det, det var så. Här. och det skrevs en bok av en erfaren polislärare, faktiskt utbildare. skrev en bok om Erik. Jag känner honom. och Den hette 25 skott. Den eh, boken. Mycket värd att läsa. Han är mycket kritisk. Gamla erfarna poliser är otroligt kritiska. Och jag menar, hur skulle liksom den gamla stammen av poliser hantera en sån här situation? Jag menar, man avlossar för det första inte 25 skott i panik när man ser en snubbe gå omkring med någonting som liknar ett vapen. Men här skjuter man i panik och det har hänt flera sådana skjutningar där kulorna har vint in i gym bland annat medan man har avlossat skott. Man skjuter i ren rädsla. Man har ingen som helst hantering eller inlärning i det här. Och det, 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 det är verkligen sorgligt att se hur förfallen polisen har blivit med den urusla utbildning som är idag, där man har liksom verkligen tagit bort kraven. Så att Vi får ju se oskyldiga träffas, inte bara av de utan även av poliser. Och Erik Torchell tycker tycker jag, jag glömmer honom aldrig. Jag tyckte det var sånt otroligt makabert fall jag hade kontaktytor in där också i familjen. Så jag tycker det är bara sorgligt. Så att mitt i det här där förfallet bara fortsätter så har det ju varit rapport nu att Sverige verkligen klassas som ett av de mest största skräckexemplen vad det gäller då i Europa. Det, det, det är Sverige som verkligen, verkligen toppar. Belgien som är EUs lite land, så där, och Bryssel. Där är det ju också riktigt, det är Men det här har våra korrupta globalister och politiker sett till att skapa och orsaka. Och återigen, viktigare än någonsin, ut på torgen, ut på gatorna och du har en jättechans att liksom satsa på dig själv. Vi var och en är skyldiga att göra det här för våra och våra barn och barnbarns framtid. Att visa på folkets makt. Så, 18 november i Humlegården klockan 15. Där utgår själva manifestationen ifrån. Då. Ja, tack ni alla som stöttar kanalen, prenumererar och delar. Vi behöver sprida rösten, för det, det är riktigt, riktigt nära eh, att, att det liksom smäller på ordentligt. För det är kraftsamlas nu. Vi har sett det, och har varit fullt med Rent hat som har uttryckts i samband med det här med Israel och Palestina. Och eh, det, det är otroligt veka politiker vi har. Jag menar bara så här små detaljer. Och jag menar nu när man liksom sviker löften också. Man till och med går ut med att man ska höja elskatten som man lovade att sänka nu lagom till vintern. Vad är egentligen agendan bakom det? Mm. Fundera på det du! Jag hoppas du får en bra fortsättning på veckan så hörs vi längre fram. Ha det gott! Tack för att du har tittat!